goddagens. Alla skator, vi är i Alperna! I Salbach! Och nu har det... Ja, ni ser ju hur mycket snö är. Det är ju helt, helt galet. Jag tror inte vi vill säga det, för det är ju bananas. Och vi tänkte recappa lite från gårdagen. Och... För gårdagen var ju hemsk. Vi kunde inte komma hit. Vi ville bara åka skidor. Det låg en snövall på vägen. Ja. Oh, men det var ju helt sjukt. Så titta här så får ni se vad som hände. För det var helt sjukt hur vi kom hit. Alltså på ett sätt så är det här positivt. För det är på grund av att det har kommit kopiösa mängder snö. Så det är någonstans ändå bra. Ja, det är bra. Där till. Nu smäller det. Kaboom, kaboom. Ja, nu smäller det mycket där uppe. Det är krig där uppe. Det är krig. Vilka är det som anfaller? Lavinen krigen bitte. Alltså ni som kollar i det här. Ni har det varmt. Vi är inne. Men det är inte vi. Vi har gått här i 3 timmar snart. Vi har druckit våra egna kiss. Snart är vi framme. Nu orkar jag inte mer här. Inte jag heller. Då är det klart. Det är bara en halvtimme kvar. En halvtimme kvar. Så jävla grej. It's half an hour. Nu går vi tillbaka till bilen. Liksom lite fysik och blir varma. Ja. Det viktigaste. Men kom, vad är det en photo? Look at this guy's shoes. Really good shoes. What are those? Små, ja. Hey, five for the shoes. Jo, ett litet steg. För mänskligheten. Ett stort steg för att skata Sweden. Vägen i alla fall har öppnat åt andra hållet också. Åh oh, gud, det bara rullar. It's rolling! Alltså vi kör faktiskt nästan i 10 km i timmen. Jag är ändå imponerad. Va? Det är ju snabbast vi har kört hittills den här resan. Vi har suttit mycket i bil den här resan. Kan vi inte säga något annat? Det är inte så långt. Nej, inte långt, men mycket bil. Och nu är vi här tillbaka i backen. Nu ska vi äntligen åka puder och göra det vi skulle göra. Ja, äntligen, och vi är så peppade. Så nu kör vi. Jag åkte in i min linje! Nu kommer det på själv efter att jag har dragit. Nu är grabbarna på väg in. Ja. Till någon random fisk som inte kan engelska. Nej, jag har ingen aning om vad han vill. Alltså, han verkar arg först. Han verkar arg, men nu verkar han skön när han vet att vi kan... När vi är från Sverige. Ja, jag fattar ingenting. Men han släpper in oss i sitt hus. Det här är väldigt konstigt. Kolla istapparna. Okej, god. Okej, tanke. Jag kommer hem. Nu ska grabbarna gå in i 5 minuter. Vill du ta över kameran? Jag får ingen fokus. Det är lite oklart. Den här tyska gubben, han kan då ingen engelska och vi kan ingen tyska. Vi förstår bara att vi ska gå in. Men jag förstår inte vad han vill. Nej, om han vill bjuda oss på fika eller om han bara är skitarg. Alltså om han vill bjuda oss på fika eller om han bara är sjukt arg för att vi åkte där och det kanske kan gå en lavin på hans hus. Ingen aning, men vill jag också hänga med in då? Ja, alltså, jag är inte så sugen på att tänka så. Jag vet inte vad han gör med oss. De kanske inte gillar svenska små barn. Han verkar inte bry sig om att vi två skulle hänga med. Han har ju stängt sin andra dörr där inne. Ja, det är stört. Det är så djupt snö. Ja, det går knappt att gå alltså. Du får gå på skidorna. Jag förstår. Nu är vi bjudna på lite bärs. Nu, när vi har tagit ett pudo också. Då sätter vi oss där. In i stugan här. Vart det? Ja, vart det. Det måste vara lite trevligt för honom. Ja, men det här är... Nej, men... Det dricker inte så mycket öl vanligtvis så. Nej. Vi blir alltså bjudna av en random kille här. För vi tog vårt första blodbråk och så här blir vi välkomna. Det är så mycket snö, jag ramlar. Det tycker jag är jättekonstigt. Här har det mitt ena svinn. Jaha! Han är gift med en svenska. Det är häst. Druss.
Ah. Drus. Jag fattar ingenting. Drus is your name. Truls! Ja. Truls också! Truls! Ja. Vi som skulle åka puder! Men det kom väl lite fila. Okay. Det är mitt första ord på säsongen. Ja, det är gött med lite vila i benen. Vi förstår inte. Truls! Nej, Mikael! Mikael, okej! Okay. Alltså, det känns ju som vi kan bli... Vadå, är han 80? Ja, han är 80 år gammal. Handfuls anglas! Trätafuls tvätteskall! Jag vill att vi ska dricka mer nu. En fot, ett glas, två för ett, två glas. Ett glas räcker. Vill han sälja också till oss, eller? Han vill bara... Okay. Thank you so much. Thank you very much. Thank you. Det är lite vatt. Thank you. Vårt anslag. Ciao! Ingen tumme. Det var skönt att ta en paus efter kraschen. Så. Ja. Ett år. Sen åkte jag och Erik in i varandra. Ja, nu blir det pow pow igen. Yes, pow pow pow. Är det igen, grabbar? Här kan vi åka vänster. Ja, det är helt sinnessjukt. Helt galet. Ja, jag kör. Det är bra för bra, fan vad snyggt du åker det där, Truls. Pow pow. Ta det lugnt, inte bli för hetsade. Nej. Så, det är det här som är så farligt, när man blir liksom så stokad över puder. Nej, men jag är inte stokad. jag tror att det kan vara lite svårt att filma där inne för dig, så vi kanske får köra GoPro. Ja. Jäklar, hur gick fart där? Oh my god! Åh jävlar! Vilka är trötta, räcker upp en hand. Oh my god. Olle, alltså Olle, du har gjort så sjukt bra jobb idag. Jag får en face shot på dig. Sjukt tacksamma. Där har vi Olle. Olle har åkt på de skidorna. Och alla andra typ dubbelt så feta. Kolla bredden de här är liksom så att de var typ. Okej, för alla som inte förstår så här bredd på skidor, för de smala skidorna sjunker man ner jättelångt med och då är det jättejobbigt i benen att åka. Har man såna här våtar som jag och Emil har så flyter man lite mer. Lite mer? Lite? För att du flöt ju nog lite. Vi sjunker ner lite. Jag satte mig ner bara drunkade. Vi tittar upp bara, vad är Olle? Så ser man så här en liten hjälm och bara en massa snö som flyger. Ja, men det är nog han där. Men i alla fall, det har varit bra idag. Men imorgon så ska vi har rekat massa åk som vi inte har kört idag. För vi har lite lavinfarligt och så vidare. Imorgon så hoppas vi att snön sätter sig. Och då ska vi köra de åken. Och sen så kommer det komma ännu mer snö. Nu tror vi. Nej, det ska komma med. Det ska snabba varje dag. Så nästa vlogg kommer bli helt sjuk. Alltså den här var bra. Ja. Då har vi inte ens börjat vlogga. Så att på den nivån. Nu är vi liksom det här är liksom förspelet. Ja, det här. Men jag tror det blir några volter då. Ja. Det kan vi få lite lilla markering. Alltså det blir om vi når 1000. Då har vi ju den här lilla airbag. Att vi ska dra en airbag. Ja, det är inte den airbag challenge. Ja. Så om det är över 1000 personer som gillar den här filmen, då ska alltså dra min airbag antingen i liftkön. Ja, bland folk. Riktigt. Antingen i liften eller bland i liftkön. Så jag gillar det här bara. Då får ni se vad som sker med den här ryggan när den exploderar. Ja, man drar den. Olle. Ja. Kommer ni ihåg att men attan. Olle. Ja. Kommer ni ihåg att Truls försökte lära sig kork 7 och jag tror det blir något försök någon dag här. Mm. Mm. Det var han. När han försökte så såg det ut så här. Nu kan jag inte lova att det här går alls. Nej, men det blir framåt. Oh, du satte den ju! Ja då! Oh, jädrar! Vad tror du, Truls? Jag är så jäkla taggad. Jag är peppad så nu.
Ja, jättemycket. Ja, okay. Vi svär ju inte den här frågan. Nej, så. Landar han på stjärten igen? Men jävligt senast landar ju på. Ja, kan vi få lite comments och lite gilla så blir kalas. Och ja. Glöm inte att prenumerera. Emil, avslutaren. Våran skrivare. Avsluta? Hur avslutar man en sån här? Ja. Det är du som bestämmer. Tack och hej. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Och som de andra säger, prenumerera. Så ses vi i nästa film. Och we're out from Austria.